Sverige har inte bett Saudiarabien om ursäkt för de uttalanden som utrikesminister Margot Wallström har gjort. På den punkten var statsminister Stefan Löfven tydlig när han idag kommenterade under sitt Kina-besök. Men om det har förekommit några missförstånd, då beklagar Sverige enligt statsministern. Vi har förklarat att vi beklagar om det är så att det är någonting som har uppfattats som att vi har kritiserat islam, vilket vi aldrig har gjort. Vi har den största respekt självfallet för religionen islam. Och likaså om det är någonting som skulle uppfattas som en förelämpning mot Saudiarabien, vilket det heller aldrig varit självfallet avsikten. Kan du se att det har förekommit sådana missförstånd? Det har ju varit så att inte minst skriverier och sociala medier om vi skulle ha faktiskt också kritiserat islam, vilket vi aldrig någonsin har gjort, tänker aldrig göra heller, utan vi har största respekt för den religionen. Men den typen av spekulationer har ju förekommit, ja. Till sist då, tror du att Saudiarabien har tagit intryck av vad Sverige har sagt om att sluta tortera bloggare och avrätta folk? Den frågan skulle självfallet ställas till dem, men vi står upp för de mänskliga rättigheterna. Det är oerhört viktigt för oss att göra det, och samtidigt så står vi också upp för att vi vill utveckla samarbetet med Saudiarabien. Vi har nämnt ett antal områden som vi kan se framför oss när nu. Exempelvis det kan vara hälsa, det kan vara miljöteknik, det kan vara också investeringar där. Så att vi har bra möjligheter till samarbete.